Hur har det gått sen sist? Ja, det har gått bra. Vi har byggt lite på flake och ja, lite mer. Så, luftfilter och lite sånt med doftgranen. Det är inte bara doftgranen, det är luftfilter. Vad är det mer du har där? Ja, vi har ju tärningar, julgranskula, fötter, skor, små, nya, biltema, eller Volvo-kartong och så är luftfilter här. Så är lite åtnad här. Och ni har ju faktiskt installerat stereo också till torsdagsmosen då? Ja, det har vi. Det har ju varit lite stressigt. Så att, men bra. Går stereon före det allt andra? Jo, det har vi haft sedan när han var en bräda. Vi ska kolla här bak här lite snabbt. Kom nu, Ville. Wow, du, det där var en gran av storlek större, va? Ja, vi gjorde den här på slöjden. Vi fick göra vad vi ville, gjorde den, tillverkade den. Lera och papper. Men den luktar inte så mycket den här, va? Nej, vi tänkte ju pula i med doftgranar, men vi var för snåla att sätta i. Vi behövde hela. Stereon då, ska den sitta som sådär eller? Nej, det är bara för att nu ser det så dumt ut om vi gör en kabeldragning. Så ska man andra hålla och allting så att. Så det här är bara provisoriskt? Ja, fast det blir samma högtalare. Så det blir ett par 6-9 till. Avgassystemet här, det verkar inte vara standard, va? Nej, det är som batterier som jag kromar upp med i krom. Jag kromsmörjer, så har vi bara skruvat fast det för att det ska se bra ut till idag. Men ska du koppla ihop det där sen med riktiga? Ja, det blir. Jag kopplar ihop det där. Ja, det vi har gjort också är att bygga flaket som jag sa innan. Och så har vi skruvat fast den i ramen. Så nu går ni inte att lyfta upp. Så vad blir nästa projekt då? Bygga motorfäste och målaren och sånt. Bygga klart inredning. Och sen efter det, det kanske är ett par veckor, sen är han ute på vägarna eller på inhägnat i alla fall. Du måste ju höra av den när det är dags att provköra den. Ja, det ska jag göra. Mosa motorsportens bästa vän. Vi kör på glädje, vi drivs av glöd. Vi visar bilar med följarna stöd. När du har hittat till vår kanal blir din vardag aldrig banal. Mitt solution ger dig svar.